Kolla, man kan se maskinrummet. Jag håller in. Det är svårt att se med kameran. Men jag fattar vinkeln. De har ju byggt ut hit upp. Har du inte nyckeln med? Nej, inte sån. Aj. Jävlar vad många leder man har. Mm. Vad spänns i mig. Jag får lite ont i käkan till slut. Våning 0. Åh fan. Funkar inte på rostfritt. Våning 1. En C och Söderlund hiss. Ovanliga grejer. Vänta lite. Ska du åka ensam eller? Nej, du får kollega. Ja, men det står det här. Två. Vi klarar oss, fan. 100 kilo. Okej, 1, 2, 3. Där kommer den skampa i. Jävlar vad vart. Tänk att fastna här. Jag hade fått panik. Mm.
Var det det som lät? Ja. I vissa hissar är ju så. Som ni gick på grön. Ja.